Och då går vi vidare med vad vi har för skyldigheter som fastighetsägare och pratar om rättsförhållandet mellan grannar. Jag i alla fall, när jag tittar ut genom fönstret här så ser jag ju, återigen jag ber om ursäkt för att jag låter jättekraxigt när jag är så här förkyld, men när jag tittar ut genom fönstret så ser jag ju liksom grannar, grannfastigheter. Och då är frågan, får jag göra vad jag vill här på min fastighet? Och det enkla svaret är ju nej. Jag måste ta hänsyn till mina grannar på lite olika sätt. Jag får inte störa dem hur som helst och så vidare. Men det jag tänker exemplifiera med här, det är vad vi, om det blir någon slags gränsen mellan våra fastigheter, så kan det uppstå någon slags gränskonflikt. Jag ska exemplifiera med när ett träd växer så nära gränsen så att det hänger in grenar på grannfastigheten till exempel, vad som gäller då. Men det här med rättsförhållandet mellan grannar, det har vi i tredje kapitlet i jordabalk framförallt, så det kan vi titta på där. Och till exempel då, jag såg här ett case, jag såg ner en gren från grannens träd för att den hänger in på min tomt. Exakt så är det faktiskt här. En stor björk som växer precis i tomtgränsen. Och det hänger in väldigt mycket saker på min tomt. Får jag såga ner den här grenen? Alltså, grannen blir ju förbannad och stämmer mig. Jag tänker inte göra det, för att jag vill inte att grannen ska bli förbannad på mig. Men vi leker med tanken att jag har gjort det. Vem har då rätt? Får jag såga ner den eller får jag inte såga ner den? Och det är ett case som vi inte kan lösa bara på det vi vet här. Utan man måste gå vidare och titta på, för det första, vad säger lagen? Och sen så, även när vi tittar på lagen så kan vi inte lösa just det här generella caset. Vi måste veta lite mer. Jag ska ta det alldeles strax. I 3.2, alltså tredje kapitlet, andra paragrafen i jordabalken, så står det: tränger rot eller gren in på fastighet från område in till denna och medför detta olägenhet för fastighetens ägare, får denna taga bort roten eller grenen. Områdets ägare ska dock beredas tillfälle att själv utföra åtgärden om denna kan befaras medföra skada och betydelse för honom. Ja, vad säger detta då? Jo, svaret på caset, det beror ju helt enkelt på väldigt mycket. För det första, liksom, har jag påtalat för grannen? Områdets ägare ska dock beredas tillfälle att själv utföra åtgärden. Har jag påtalat för grannen att jag vill att grannen sågar ner grenen? Nej, det har jag inte. Jag har inte gjort det i alla fall. Och då får jag inte såga ner grenen. För det är klart att det kan ha skada för honom om jag sågar ner halva björken. Liksom, här, för att den läggs in. Då kommer ju björken dö och då kommer det orsaka skada för honom. Så att, för det första så måste vi då svara på frågan. Har jag kontaktat grannen och bett grannen först göra det? Mm. Först efter det så vet vi att om jag då har gjort det. Ja, då kan jag, om grannen vägrar, då kan jag ha möjlighet att såga ner grenen. Men det är inte riktigt färdigt där heller faktiskt. Nu skrev inte det här, men det här. Tränger rot eller gren in på fastighet från områden till denna och medför detta olägenhet för fastighetens ägare. Alltså, jag får inte såga ner grenen som hänger in på min tomt från grannens tomt för att jag är förbannad på grannen. Jag får inte hämnas för att han lånade min gräsklippare för 2 år sedan och jag har inte fått tillbaka sen, så nu jädra ska jag såga ner hans träd här. Så kan jag inte göra. Men däremot, ja, jag kan få såga ner grenen om jag själv har bett honom först göra det, eller henne, och min granne inte har gjort detta. Och det är så att jag faktiskt störs av grenarna som hänger in, inte av grannen i allmänhet. Så. Till exempel, i vårt fall skulle vi kanske få göra det faktiskt om jag hade velat. För att den björken som står där och hänger in, den skräpar väldigt mycket. Ni vet att björkar har såna hängen med massa fröer och grejer. Och det skräpar jättemycket på vår fastighet och släpper jättestora grenar ner på. Och vi har vårt utrum precis där, vilket gör att det kan skadas av den här björken. Och sen också så skymmer den väldigt mycket sol, vilket vi gillar. För att vi har småbarn just nu, vilket gör att de gärna får sitta i skuggan när de badar och så här i deras lilla upplåsbara pool här ute. Så det gör oss ingenting just nu. Men det skulle kunna vara så att det störde oss. Och då kanske vi faktiskt har möjlighet att såga ner de här grejerna. Men vi måste först prata med grannen. Så att det här generella caset, väldigt löst definierade caset, det kan vi ju inte lösa. Men vi kan ju, vår uppgift om vi får ett sånt här case, det är att
Ja, vi kan ha rätt att göra det om vi har gjort på följande sätt och om det faktiskt stör oss, den här grenen och så vidare. Vi kan inte göra det om det inte stör oss, utan att det faktiskt är grannen vi stör oss på. Så får vi inte göra. Och vi får inte heller göra det om vi inte först har bett grannen att själv göra det. Så det är det jag tänkte säga om rättsförhållandet mellan grannar. Sen kan man ju säga mycket mer om det egentligen, men vi tar detta exemplet bara.